Det känns jättebra, en utmaning. Det viktigaste uppdraget för ett kommunalråd, ja, det är ju att kunna leda kommunen i samförstånd. Och ja, det är väl de viktigaste uppgifterna. Vi har att förvalta kommuninvånarnas skattemedel och pengar. Och det måste vi också förädla på ett positivt sätt. Så det är en viktig uppgift. Kerstin Gustafsson är idag ledamot i kommunfullmäktige, ordförande för beredningen för tillväxt och samhällsbyggnad, ledamot i Båstad turism och vice ordförande i Jävsnämnden. Och hon har även arbetat som ekonomichef i Örkelljunga kommun. Ja, det känns alldeles förträffligt rätt. Jag tycker hon har den rätta kompetensen. Hon är ingen nybörjare, hon är ingen gröngöling, utan hon har, som jag berättade innan, att hon har en väldig erfarenhet av politiker som tjänsteman. Och nu får hon själv vara politiker och så är hon ekonom. Och jag tycker att ekonom är en viktig bit i det hela. Tidigare var Moderaternas förslag till kommunalråd Anita Söderlund från Höganäs. Men hon drog tillbaka sin kandidatur. Just nu är Kerstin Gustafsson ensam kandidat till posten. Men hon kommer inte att dra sig ur om en annan kandidat skulle dyka upp. Och blir det hon som blir vald så vet hon vad som först behöver ta sig tur med. De viktigaste frågorna just nu, det är ju aktuellt med delårsbokslut. Och det visar inte så fina siffror. Så att det är det viktigaste som kommer att vi tar tag i nu. Och det har vi redan påbörjat att göra.